Ja, det här är inspelat på Djurö, midsommarfirande år 2005. Dagens datum är 24 juni. Klockan är drygt över 16:30. Och precis nu ska vi se, det är dragkamp här. Sommargäster mot de fastboende här. Nu börjar folk så smått bege sig hemåt. Oj, här får de kämpa på hårt. Och det här är alltså en inspelning av midsommarfirande på Djurö på Värmdö i södra Stockholm ute i skärgården.
Och det heter år 2005. Fredag den 24 juni. Yeah.